Thank you.
här i Göteborg. Så du kan citera att alla kungliga lag här inte får spela på en plan. Det är vår mark. Nej, som sagt. Thank you.
Det blir. Det var 2018 så det. Ja. Jag gjorde ju ändå.
Eller den livestreamen så? Thank you.
Okay.
Yeah.
Ja. Hej, hålla på. Här är Luka. Thank you.
Come in here!
Kom igen! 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 Kom igen!
till, en till! Kom igen! Nej, kom an! Nej! Här kommer det, kolla! Ja! Bäst koll! Bäst! Gra! Kom nu! Bra, Linus! Gå till, Linus! Gå till, Linus! Gå till, Kom igen, Jag börjar smuts! Jobba!
Hey!
kom ut, kom ut på den förstånden!
Det är bra.
Thank you.
Thank you.
Anton! Hey, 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 hey
Kom igen, Viktor! Håll in! Håll in! Bra,
Det är bra, Ralle! Ja, jo. Jag vet inte så.
Vi
Fred!
Thank you.